Hej allihopa! Nu undrar ni säkert vad fan gör hon här med en vanlig video? Ja, det kan man undra. Nej, men jag tänkte variera alla konsertvideor och vloggar med en stor halvideo. För att jag har köpt en hel del de senaste dagarna, eller igår och idag, som jag tänkte visa den här videon. Men jag är väldigt trött så det kanske blir lite flammigt. Och jag står i en jättedålig vinkel, jag vet. Men jag har typ inga lyser på mitt rum. Eller jag har en lampa, men den går, det är liksom en, som man fäster. Så att ja, vi får vara här inne så länge. Ursäkta upp det. Men vi kör igång halen innan jag somnar. Jag varnar redan nu. Den här halen kommer bli väldigt stor. För det är alla de här kassorna som jag ska visa. Så att ni vet, ifall ni inte skulle orka kolla igenom hela videon. Så här har ni svaret på varför. Vi börjar då med, vad heter det? Det är från Dollar Store. Det är typ 6 kassar. Fast det är olika affärer, så att ni vet. Men ja, jag visade de här innan också, men det återställdes tydligen. Så att, men först är det en sån här handduk, en typ vanlig rosa. 70 kronor och storleken är 90x150. Och samma med den här svarta, den är likadan. Och för 70 kronor. Och sen har vi i andra Dollar Store kassen en liten röd handduk för 10 kronor, 30x50 storleken. Oj, just det. Ja. En vit handduk, samma storlek, samma pris. Och den här var lite större fast det är en 65x130 storlek. Och här är en sån här sovgrej som man har för ögonen när man sover. Som kan vara väldigt trivsam. Sen i sista Dollar Store-kassen så har vi den här. Och det är en sån här, här kan man ha pennor. Och här kan man ha vad man vill. Typ. Och jag köpte en likadan fast en sån här också. Kan vara bra att ha. Sen köpte jag även gravljus, 4-pack. 2 stycken. Vi kommer att ha någon gång. Åh gud, jag kommer att ramla. Vi tar den här då. Både igår och idag så var jag på New Yorker. Köpte jag väl idag. Det här köpte jag igår. På New Yorker. Det är, första vi får är en kavaj. Som ser ut så här. Visa lite snabbt bara. Där ser ni. Och den kostade, ja jag behöver inte säga priser, men ja, över 200 spänn i alla fall. Sen har vi, alltså det här är mer typ, jag skulle säga det är pyjamasbyxor egentligen. Så här ser de ut. Väldigt mysiga dock. Och de kostade lite över 100 kronor. Och det jag köpte idag, det var lite roligt faktiskt. En sån här, är likadan, typ nästan. Fast att det är med luva bak. Och så är det knappar fram. Jag visar lite snabbt nu bara för jag orkar liksom inte hålla på med så här fancy. Och den kostade lite över 200 tror jag. Sen köpte jag en lite rolig grej. Jag var ju på hans turné. Så varför inte köpa en sån här? Och den kostade lite över... ja, den kostade inte 9 kronor så det var inte så dyrt. Sen får vi upp ett par, eller ja, några par strumpor som har bra att ha. Och de kostade typ... ja, 100 kronor. Sen får vi upp den här. Och sen kostar det 59 kronor. Sen får vi upp den här. Och den kostade lika mycket. Sen köpte jag även en kofta som kan vara bra ha i vinter. Som ser ut så här. Och den kostade lite över 100 kronor. Sen köpte jag en sån här genom att jag har en likadan som vit. Jag älskar de här tröjorna. Skitsnygga.
Ja, den kostade lite över 100 kronor. Jag filmar snabbt genom att jag vet inte hur mycket alltså utrymme har den. Så jag köpte även ett par byxor. De ser ut så här. Och de kostade lite över 100 kronor. Det är väldigt billigt på New Yorker, så jag rekommenderar affären. Där var vi klara. Då går vi över till yttersport. Genom att vi har idrott på fredagar så var jag tvungen att köpa träningskläder. Och det första vi får på är en svart t-shirt som ser ut så här. Väldigt såhär, lite stretchy. Och den kostade 99 kronor. Sen har vi upp ett par byxor från märket Puma. Som ser ut så här. And I just love them. Och de kostade lite över 100 kronor. Jag köpte även ett par likadana, fast ett par svarta, men jag kan inte ta upp dem och visa just nu. Ni vet ju ändå hur de gråa såg ut. Så. Sen kan vi gå av till Lagerhaus. Fast ja, de kan jag inte visa, men jag köpte i alla fall ett par två par glas. Dricksglas alltså. Sen kan vi gå över till Akademibokhandeln som jag var på idag. Och där köpte jag först och främst en sån här. Som kan vara bra att ha i år. Så man kommer ihåg vad man ska göra på dagarna. Jag har väldigt bra minne, eller inte. Sen köpte jag även, jag vet inte varför jag köpte det, men jag köpte tejp. För alltid vara bra att ha. Nu tror jag vi är på sista grejen. Nej, det var vi inte. Vi var klara där tror jag. Ursäkta om halen blev väldigt fort gången, eller vad man säger. Men jag är trött och jag... Ja... Trött och seg. Och fortfarande lite sjuk. Men jag hoppas att ni har varit hyfsat nöjd med den här halen. Men jag vet inte när den kom ut. För att idag är det ju den 18 oktober, en tisdag. Men förmodligen någon gång i helgen tror jag den kom ut. Så att... Ja. Men jag kommer göra en live update senare någon gång. Jag vet inte när, men ni märker. Ha det så bra. Hej då.